32.08 eller 52.16 eller 52.17. I buggskytt skjuter två skott mot en måltavla. Sannolikheten för träff är 0,6. Resultatet i första skottet påverkar inte sannolikheten för träff i det andra skottet. Så det är oberoende som jag har sagt. Den påverkar inte den andra. Rita en 3-diagram och bestäm sannolikheten för två träff. Så har jag träff. Skulle jag skriva till miss igen då. Miss säger vi. Nej, boom har vi använt igen. Så har vi träff igen då. Och sen boom. Sen har vi träff. Och sen boom. Sannolikheten att det träff är. Det skulle stå där 0,6. Det vill säga boom är 0,4. Den påverkar inte. Så det är exakt samma. 0,6. 0,4. Så. Nu ska vi titta på A. Där är en annan penna. Sannolikheten att det är två träff. Det betyder att vi pratar om den här grenen. Så har vi 0,6. Multiplicerar 0,6. Det blir 0,36 eller 36%. Titta på B. Sannolikheten att det är en träff. En träff. Det betyder sannolikheten att det är träff eller boom. Det vill säga sannolikheten att det är träff och sen boom. Adara med sannolikheten att det är boom och sen träff. Det bara en träff. Okej? Så tar vi sannolikheten först att det är träff och sedan boom. Här. Den här grenen för 0,6 multiplicerar med 0,4 och sen sannolikheten adera vida, där adera, så här är det nu. Sannolikheten är det boom och sedan träff. Så. Oj, blott. Så har vi 0,4 först multiplicerar med 0,6. Så får vi 0,24, adera med 0,24, blir 0,48, eller 48%. Jag ska titta på C-frågan. 0 träff. Sannolikheten är 2, boom, betyder den. Då pratar vi om den här grenen. Där är 0,6, aha, 4 är det, inte 0,6. Multiplicerar 0,4. För vi 0,16. Adderar vi allting. Så blir det. Ja. 16%. Då blir det 100% igen då. Så då betyder att vi har rätt. Gjort rätt. 74. Nej, 84 plus 16. Blir det 100. Mm.